Okej, jag tror att vi drar igång dagens sista pass, AI och det hållbara samhället. Och varför tar vi då upp det här? Jo, men vårt samhälle är under tryck utifrån ett klimatperspektiv. Där vårt sätt att leva, det är ganska uppenbart, det är inte hållbart på sikt. Och för att hantera de här utmaningarna så krävs det en kraftsamling från aktörer egentligen på alla nivåer i samhället. Och kan AI vara en del av lösningen på den omställning som väntar? Det är lite den frågeställningen som det här passet kretsar kring. Och i det här passet så ska vi få lyssna till två profiler som har utifrån, de har olika perspektiv på framtidens smarta samhälle utifrån hållbarhet. Och därefter så kommer vi avsluta med en gemensam reflektion för att diskutera förslag på lösningar för nästa generations samhälle. Och sen så kommer vi avsluta med en summering av den dagen som vi har haft. Jag tänkte bara innan vi går in på de två talarna så tänkte jag bara att vi tittar lite grann på men vad kan vi redan se idag att AI används för att bidra till en hållbar utveckling. Jo, men vi använder ju redan, så som det ut idag, så finns det redan tillämpningar som är aktiva. Vi använder dataanalys på olika sätt för att till exempel optimera transporter eller minimera vår elanvändning. Vi ser också att det finns flera tillämpningar för att förbättra stadsmiljön genom bland annat sensorer som kan mäta utsläpp. Det ger oss även bättre förutsättningar för att analysera de klimatförändringar som sker, vilket framförallt öppnar upp för mer pricksäkra insatser. Hur ser problemet ut och vad kan vi då göra åt det? Och den frågan vi ställer oss i det här passet är hur kan vi se framför oss framtidens hållbara samhälle bättre anpassat för oss människor med färre bilar och med högre trivsel? Och med vilka medel kan vi ta oss dit? Det är det vi ska diskutera lite grann nu. Och med de orden så välkomnar vi upp Maja Brisvall från Quantify Planet som ska hålla den första presentationen. En applåd! Ska vi se. Vi får lite datasupport här. Jag har en känsla att det sitter rätt många tekniker, teknikkunniga i publiken. Och det är alltid tacksamt om man ska börja prata om data. Men den tid vi går in i just nu är väl just kruxet att även om vi kan ha all intelligens som vi möjligtvis kan föreställa oss och inte föreställa oss inom väldigt kort tid så kommer vi alltid tillbaka till en del och det är vilket problem det är vi ska lösa. Mycket med maskinlärande och artificiell intelligens idag handlar om effektivisering, optimering, att knäcka saker och ting som inte fungerar i det existerande systemet. Många av de sensorer som är installerade överallt i världen handlar också om förstås datainsamling för att kunna bygga intelligens över tid. Först höll vi på med smarta städer, nu försöker vi bygga upp intelligens i städer. Men allting kommer ner till på något sätt att vi som civilisation, vi kommer inte att överleva. Jag tror vi känner allihopa just nu. Vi befinner oss som civilisation på en ganska otäck plats. Eller god, beroende på om man vill att mänskligheten ska överleva. Och det tas ju in i oss på olika sätt och då kan vi ändå konstatera att vi som människor är ganska bra sensorer själva. Vi behöver inte ens någon mobiltelefon eller någon AI för att känna med vårt hjärta att ja, det här it's a serious place to be in mankind's history, eller history of mankind som man säger på engelska. Och det här problemet har jag hållit på och försökt jobba och knäcka på en del av min livstid. Allt ifrån som började som en upptäcktsresa 1995 med några tjejer i en bil när vi skulle upptäcka IT i världen i USA fick hänga med Jerry Yang som var barfota 1995 på Stanford campus. Men nu 1900 är det inte längre, 2018, nästan 2019 och 11 år till den globala agendan hållbara målen ska vara genomförd så börjar det kanske brännas lite. Det är inte bara e-mail vi ska kunna hantera eller förstår hur vi tränar upp algoritmer, utan det är något helt nytt. Det viktigaste av allt är att vi lär oss och att vi lär oss rätt saker. Så vad är rätt och vad ska vi lära? Jo, jag började att bygga upp den här organisationen som en non-profit efter att ha haft startups i Silicon Valley och i London. Kom hem till Stockholm, började jobba med Stockholm Resilience Center med några fantastiska forskare för att titta på jordens system. Och jag grundade en ideell förening som heter Quantify Planet och vi jobbar förstås med realtidsdata, ny strömmande data. Men vi vill hjälpa till att bygga en hållbar intelligent planet
för mänsklighetens välbefinnande. Och vad är problemet vi behöver lösa? Om vi nu har byggt upp en massa institutioner och organisationer så har vi ett litet problem, och det är att det här med planeten i staden, det vet vi inte riktigt vad det är ibland. Vi kan känna regn kommer farande, boom, väldigt mycket på sistone när det blir översvämningar. Och det kan inte ta vägen någonstans. Temperaturökningarna kommer, fuff. Vi hade visst ingen AC i det här huset eller någon fläkt, eller vi hade gjort det för tätt. Och det där liksom, är vi inte riktigt beredda på att planeten trillar ner i huvudet på oss. Men det finns hopp. Många av er känner till det här. Det här är vetenskapens Stockholm, Sveriges stolthet. Ramverket för planetens gränser. Utvecklat med Johan Rockström och Will Steffen. Planetära gränserna. The planetary boundaries. Och man kan ju undra om de här ens funkar längre när Kalifornien brinner. Jag vet inte om ni såg Viktig Goelas artikel igår under strecket på i svenskan läsvärd. Vi befinner oss i en geologisk tidsålder, antropocenen. Och den här antropocenen som vi befinner oss i, det är en rocky road. Och är vi bortom räddning? Ja, det tror jag var många i staden Paradise i alla fall upplevde en bit utanför LA. Men det finns saker vi kan göra. Men vad vi kan visa här i alla fall på de här planetära gränserna är att vi har biosfärens och biodiversitet. Så ni ser den blå ringen är liksom där vi är safe, och den gula ringen är det high risk. Och kommer vi utanför det så har vi inget safe operating space för humanity. Och ni ska komma ihåg att den här datasätten och den här ringen, det är från en global skala, en planetär skala. Det är inget hyperlokal datasätt här, utan det är planetärt. Och ett stort utmaning är förstås då biodiversitet, och varför det är jätteviktigt, biologisk mångfald, det är då att har vi inte arter tillräckligt många, ja, då har vi inget liv på jorden, och har vi inget liv på jorden, då har vi inget att äta. Och då kommer inte vi överleva i alla fall. Kan vi inte odla, vi kan inte pollinera, och ja, det blir lite tufft helt enkelt. Och sen har vi den andra biten här som vi som bara i Östersjön på sommaren ofta känner av, att vi har haft väldigt stort utsläpp av fosfor och kväve i vår Östersjö, och det gör att vi inte kan se botten på vårt hav precis utanför dörren. Och nu vet vi att smart farming kommer, man behöver inte gödsla lika mycket, vi har satellit i all teknologi, men det är fortfarande så att det är ett jätteproblem i matproduktionen att det släpper fel. De här globala målen har vi organiserat vår data efter, och vårt fokus på Quantify Planet. Så vad vi har gjort är att vi har började med Sustainable Cities and Communities. Det är alltså här, för er som inte känner till det, där FN:s hållbarhetsmål. De är tagna globalt, samfundet. Och de ska vi nå till 2030. Sverige har en global lead internationellt på detta. Men ibland när vi pratar om AI och data så är det lite glapp här. Liksom. Att man, när FN tog det här så var det utifrån ett systemperspektiv på top-down med organisationer och NGOer över hela världen. Och regeringar som ska leverera på de här målen. Men om vi tar ett bottom-up-perspektiv, vilket vi gör på Quantify Planet, så tänker vi att om vi har strömmande data runt de här målen, då kan vi börja bygga de här lösningarna tillsammans. Vi börjar med 11, och sen har vi också gått över på 13 och tittat på. Och sen har vi förstås nummer 15, Life on Land, biodiversitet, biologisk mångfald, för att vi ska kunna ha mat på jorden. Och sen har många pratat om idag, har jag lyssnat in till, det är ju förstås 4, Quality of Education. Det är på något sätt, vi kan inte nå alla de här målen om vi inte knäcker 4. Så hur bygger vi självlärande saker och ting? Hur lär vi oss så snabbt som möjligt eller utan att fatta att vi lär oss? Vår fokus just nu på Quantify Planet, det är connecting the well-being of citizens, cities and our planet. Vi har alltså hälsan hos mig som individ, är kopplat till hälsan i staden, är kopplat till hälsan på planeten. Och det kluriga med det här är ju att hittills har vi mest haft så här IR och SMHI-data på prognosdata. Vad är det som kommer hända? Vad är det som kommer trilla ner? Men vad är det som faktiskt har hänt är någonting helt annat. För det regnar väldigt stor skillnad på vattenmassorna i Vaxholm än vad det är inne i stan. Eller en annan del. Så det är liksom, vi behöver veta lite nästan kvarter för kvarter vad som händer. Och sen är det förstås så att det inte bara luftkvalitet som är viktigt. Jag ska se den här micken. Jag tycker jag låter lite konstigt. Utan det är också andra datasätt i städerna som är kopplat till hälsa. Hur mycket man kan gå, hur mycket natur det finns, hur stressade vi blir och vilka transportmedel vi använder. Och de här datasätten har vi börjat initiera baserat på forskarna vi samarbetar med globalt. Det är så luftkvalitet, det är ljud,
Det är ljus, vatten, blommor, biodiversitet, men sen bike eller mobility, temperatur och insektsdata. Då är det framförallt på pollinerande bin. Det är så vi har börjat i den änden. Och vår tanke är liksom att vi organiserar på det här sättet för att göra det lite enkelt i vilken ände vi börjar på. Men när vi har börjat jobba med sensorerna, och nu hade jag förmånen att vara i Barcelona förra veckan och träffa alla stora aktörer på Smart City Barcelona. Och var vi, eller World Congress eller vad det nu heter nu för tiden. Men, det intressanta är nu att det är liksom en hygienfaktor finns. Liksom. Alla verktyg för att bygga intelligens i en stad finns på plats. Alla stora aktörer har samma utställning i sina montrar. Bosch, Siemens, Cisco, Hexagon, Microsoft, rubbet. Verktyg för att effektivisera staden finns på plats. Man kan ta vilket datasätt som helst, i princip, som finns befintligt i en kommun eller i en offentlig verksamhet. Trycka in det i en cloudtjänst och ha enkel analys på det, på hur du effektiviserar det flödet. Så den, liksom, den basnivån finns nu på burk att köpa, vilket jag tycker är fantastiskt. För det har varit de senaste 3 åren ett bekymmer. Att liksom, vilken lösning, hur ska de paketera? Men nu verkar hela dem erbjudandet sitta ganska bra och städer köper upp det här från olika aktörer över hela världen. Men det finns också en mycket medvetenhet hos alla de här aktörerna att det, it's not enough. Det där är ju hygien och basic att få staden att fungera bättre. Men hur ska vi driva det till hållbarhet? Hur ska vi engagera medborgarna? Och hur ska vi ta oss in i det här paradigmskiftet som innebär att vi ska göra saker och ting på ett nytt sätt än vad vi gjort förut. Det är alltså inte bara optimering och effektivisering, utan det är ett skift till en ny värld. Och då har vi tagit lite fasta på den här. Kameran och sensor, det kunde man också se i Barcelona. Vi har ju Axis Communications, vårt lilla Lunda-startup som blev uppköpt av Canon, vars kameror sitter typ i hela världen. Och de har väldigt många bra partners som analyserar kameradata, allt från crowds på trottoarer, till drönare i airspace, till allt möjligt. Kameror är en sorts sensor. Och ska man ha datan för de här måste man partnera med dem. Men kanske det viktigaste är ändå feedbacken till citizens, till oss medborgare. Så hur ska vi engagera oss allihopa som människor i det här? Och då har vi haft förmånen att jobba med briljanta människor. Det är alltid roligt när man får jobba med fantastiska människor. Och vi har jobbat med Jakob Trollbäck som har designat hållbarhetsmålen. Och hans team på New Division som tog fram ett koncept kopplat till Planet 15. Och Planet 15 är ett initiativ som handlar om att få alla medborgare engagerade att gå ut och hjälpa till att nå mål nummer 15, Life on Land. Nu ska vi se om jag klarar det här. To know our planet is to protect and love it. We live in an urbanized society, empowered by our recent technological advancements. By collecting information about our planet, we can take action to implement our common goals and preserve a flourishing life on land. Today we have knowledge about 2 million species on Earth, and science believes that there is another 8 million species to discover. If we humans push more and more plants and insects into extinction, there will be impacts in our society. We need everyone to get involved with tools that anyone has access to. Planet 15 gives players a revolutionizing tool to collect important data about real-world flowers that helps contribute to the understanding of interaction between human and nature. Watch your own digital planet evolve and collect rewards by scanning flowers in your local community. With this initiative, you can transform your citizens into active members of the community. The magic of this game is that you will be collecting important data without even knowing it. We at Quantified Planet are picking up on our Swedish legacy from Linnaeus. Join our initiative and help us reach UN Global Goal 15, Life on Land. Where flowers bloom, so does hope. Så det här initiativet
Vi jobbar just med strategiska partners som vi samarbetar. Vi tänker oss att sättet att börja med datafilantropi för medborgare är att vi själva kan engagera oss i vår stad och vår planet. Det är att gå ut och, ska, och hitta det som växer och blommor. Och det är inte bara blommor som man kan hitta, utan det är förstås också steg. Man rör sig i staden, man kan ladda upp dem. Vi har jobbat med North Kingdom utöver Trollbäcks team för, som är vanliga spelutvecklare. För vi tänker oss att det måste vara en gamified experience. Men det som är viktigt i det här också är att det finns en självlärande dimension. Vad är det för kunskap som vi behöver? Och det har vi hört tidigare idag. Men vår erfarenhet när vi har jobbat med väldigt mycket forskare och AI-utvecklare är att vi kan ha folk som är väldigt duktiga på matematik och på algoritmer och hur man bygger det. Men det, kunskapen om naturen och kunskapen om planeten, den bor ofta i silos. Den bor i ganska djupa gropar eller silos. Och det, när man ska bygga intelligens i ett system så måste alla bara lyfta kompetensen på domännivå också, på datanivå, på vilka datasätt som finns. Så en del av det här handlar förstås om att bara samla en massa biodiversitetsdata. Jag fick ju träffa den här legenden i Wilson på Harvard, 90-årig professor, som säger "It's a kind of a moonshot idea on Earth, but we got 10 million species," säger han. "And we just know 2 million so far. But of the 2 million, we don't know what grows, where it grows and what it needs." Så ni kan ju tänka er att forskarna kommer inte knäcka det här själva. Men han var ju väldigt entusiastisk att vi svenskar med Linné kan ge oss ut och hjälpa till igen. Och det räcker inte att vi svenskar gör det. Vi måste få hela världen att börja samla data om hur planeten mår. Och det, så ni får hemskt gärna, har ni idéer och partners och folk som vill vara med, så tänker vi stad för stad, företag för företag utmanar varandra, organisation och organisation. Kan ni skapa challenges för att samla så mycket blomdata som möjligt. Men hur hänger det här ihop? Behöver vi alla bli datafilantroper egentligen? Och jag tror att, ja, jag tror faktiskt att det är så. Det betyder inte bara att vår personliga hälsodata om vår puls behöver doneras i tid och otid, eller vilka medical records vi har, eller att vi behöver bekymra oss speciellt mycket om GDPR. Om vi hjälps åt att donera datasätt om hur vi mår, staden mår och planeten mår, då kommer vi lösa otroligt mycket mer komplexa problem som inte ens är i närheten av dag, för att vi inte har data. Så utan data ingen intelligens, det har ni hört idag. Men varför är det så specifikt med AI just nu? Vad är det som händer just nu, förutom att det är lite hypat och att vi behöver lära oss mer om det? Ja, i AI-utforskningen, ni som har träffat AI-forskare, ni vet ju att hur tufft de har haft det. Ingen spotlight på dem under väldigt många år. Det var ett väldigt träigt att vara där. Men där vi har just nu, så har den sena kurvan så är kopplat till en stor funding från USA som satte full sprutt på det här. Och sen kom förstås den här chessutmaningen, eller så här schackutmaningen. Och det, vilket har gjort att det har delvis planat ut men sen pikat igen, kan man ju säga, lugnt där vi är just nu. Och det är inte bara Ray Kurzweil som har varit känd för sin bok och Singularity University med Peter Diamandis, utan det är hela den här kurvan på exponential technologies förstås. Att allting blir billigare, sensorerna blir billigare, lagringen blir billigare, komponenterna blir billigare. Våra telefoner verkar fortfarande bli lite dyrare, i alla fall om man köper Apple, men förhoppningsvis sjunker de också i pris nu. Nu sjunker i alla fall börsen idag på våra Apple och Facebook och något mer. Så vi har, det finns den här visionen då, att 2030 så har vi replikerat hjärnan totalt i mobiltelefonen. Eller in the cloud. It's a replicated brain. Och då kan man ju säga att det är fantastiskt. Om man är teknikoptimist och gillar lite nördiga prylar och annat. Å andra sidan kan man säga, alltså, jävlar, hur ska det gå? Om de hjärnor vi har idag inte ens kan lösa de utmaningar vi står för, vad är det som säger att när hjärnan är replikerad virtuellt, att den kommer kunna knäcka det då? Vi har 11 år på oss. Och vi måste hjälpas åt samarbeta på ett helt nytt sätt som vi aldrig gjort förut. Det betyder att företag som gör smarta lösningar måste börja donera data. Man kan donera till Quantify Planet. Det fina med att donera data är att om du donerar data, och vi har fått en hel del data donerat redan, det är att du har den kvar. Det är win-win. Du ger bort och du har den kvar. Så du kan ge bort ett stora datasätt för att hitta samarbeten och innovationer som du aldrig tidigare kunnat tänka dig. Sen ser vi också det att det kommer komma leaps. Vi vet, en del av er har redan sett hyperspectral-sensorerna. Hexagon har en stor sensor jag såg i Barcelona som har varit del i flygplan. Vi vet att de flyger över städer.
I New York kan man se på skylinen, i New York redan idag, på kemiska läckage. Alltså vi får superbra sensorer i kamerorna som kommer också upp i satelliterna. Och det kommer vi ha väldigt stor transparens på den datan. Så att om man försöker gömma sina utsläpp idag, eller att om man bygger energioeffektiva hus, eller att man inte liksom har koll på det där, om man äger några sådana bolag eller kommunala fastighetsaktörer i landet, så kommer man vara rätt rökt om några år, bara för allt det kommer komma upp till ytan. Så vi måste försöka hitta lösningar som hänger ihop med naturen. Som den här sensorn till exempel. Så vad vi har börjat med, och jag ska inte säga att vi är där ännu, men vi har börjat att försöka hitta olika aktörer, partners och samarbeten för att bygga ett nytt intelligent system. Och det är ganska klurigt. Och det är ju som med allting man uppfinner. Man börjar i ena änden så måste man kasta ut det. Man börjar i den andra änden så kastar man ut det. Men jag tror också att vi har mött väldigt, väldigt mycket optimism och glädje. Och hunger kan man väl säga. För jag tror att vi alla befinner oss på en plats just nu. Man känner att okej, det är inte bara lite bättre man måste göra. Vi måste verkligen göra vi måste göra leapfrog. Och här har vi i Sverige ett exceptionellt viktigt del att spela. Och då, inte spel, men det är ju en ny tid. Vi kan inte spela det gamla spelet. Där olja var pengarna. Vi fick en död planet typ. Olja är det nya guldet. Vi måste dela med oss det. Och hur ska vi göra det? Och då kan vi inte titta på esterna längre ur ett public service-perspektiv som vi gjort. Även om esterna var bäst som vanligt i Barcelona. Jag älskar esterna. De hade sina startups längst fram, pushade dem. Alla andra gamla länder körde med sina EU-projekt och annat. Liksom. Ni vet, pushade dem. Men esterna, bam, liksom, ute med datan och coolaste applikationerna längst fram. Så att man kan inte luta sig mot esterna, men man kan fortfarande tycka att de är jäkligt coola. Så det vi har här för Quantify Planet, vi har en plattform. Vi har ett öppet API. Ni som är vana att gå in i API kan gå in på vårt API och hitta data. Men det vi också har lärt oss är att om vi ska lyckas flytta och vi ska liksom berätta om data framöver, så måste vi göra det på ett intelligent sätt. Vi måste berätta en data-driven story som engagerar människor. Och det här är lite klurigt, för att vad är en datadriven berättelse? Och vad är det som engagerar oss i vår tid? Handlar det om att publicera realtidsdatan i visualisering? Ja, vi tror att det kan vara en del av lösningen. Men det handlar om att hitta ett narrativ. Och här tror jag både storytellers och journalister som under lång, lång tid har gjort detta. Men vi har också sett hur det fria ordet, och jag satt med Pennklubbens vd för inte så länge sedan, och lite ytterligare människor som berättar förstås att också i Sverige så har det fria ordet strykts ihop. Så vi har förstås olika aktörer, kineser och andra, som knackar på lite och säger att här får man inte tycka vad man vill. Och där blir det ändå viktigt att koppla det till strömmande data, till riktig data som finns på jorden. Inte bara på jorden, men för varje case, för varje story. Och det här håller vi på att jobba på väldigt mycket nu på Quantify Planet. How do we tell the data-driven story? Den här parken är kanske där man vill vara så småningom. Vi har jobbat bland annat med Huskvarna, där vi tog en tillsammans med dem på en robot som de hade, gräsklippare. Vi satte en sensor ovanpå den och de donerade data till Quantify Planet. På luft, ljus och ljud från en plats i staden. Och det är bara ett exempel på samarbete man kan göra. Så hur återkopplar vi? Hur löser vi de här bitarna? Jag tror att det är liksom en sak. All data som kan doneras, som vi inte vet, som någon tidigare talare sa så utmärkt. Vi vet ju inte exakt hur problemet ska lösas. Men vad vi har antagit på Quantify Planet är att om vi har datan på en plats och i alla fall kopplat till API, all data behöver inte ligga exakt hos oss, det kan vara lite förenklat. Men om vi börjar liksom från scratch och tänker att vi börjar samla datan, då kommer vi komma på väldigt mycket lösningar. Och eftersom vi är non-profit så hoppas vi att vi kan vara vit flagg på data. Och sen är vi dessutom svenskar. Och det verkar fortfarande vara gångbart i världen. Vi får väl se hur länge till. Men den här staden också måste ju vara resilient. Om jag bara återkopplar till då, så kan jag säga att här ser ni en grönskande stad. Och det var som din ledande bild också på en cykelstad kan man väl säga. Och det som är viktigt här då är förstås att staden kan klara shock and disturbances.
För vi vet inte hur mycket det kommer blåsa, hur höga vågorna kommer bli, hur varmt eller kallt det kommer bli, hur årstiderna kommer bli framöver, eller hur mycket det kommer brinna. Det är en sak som säkert vi vet inte. Men vi vet att vi måste lösa det som ligger framför oss. Så varmt välkomna att prata med mig och komma upp med några idéer kring dataset ni vill donera eller nya samarbeten. Det var ju väldigt roligt att se. Och vi finns förstås i de här kanalerna. Tack. Ja. Tack så mycket, Maja. Väldigt intressant att höra om ert arbete också. Jag tycker den här appen tycker jag är väldigt spännande, ja. Planet 50. Just på ett sätt, vi har pratat lite grann idag om det här med liksom att demokratisera utvecklingen. Och då det här blir ett sätt att skapa liksom deltagande för liksom ja. Tekniken och liksom skapa hållbarhet från, även från medborgarsidan. Ja, jag tror att det liksom är lite underskattat. För vi alla människor som bor i en stad är ju både, man är ju liksom medborgare, men man är ju också anställd. Mm. Och man är ju också liksom global citizen. Så att man kan ju agera i alla de rollerna, och det tror jag att vi har liksom hittills varit väldigt fokuserade på aktörer, men kanske inte riktigt på engagemanget. Liksom. Mm. Du ska få gå och sätta dig ett slag, och sen så ska vi få komma tillbaka till panelen sen. Ska vi rigga om här lite grann. Vi får upp bilderna igen. Ska välkomna upp vår nästa talare. Ska vi se om min dator vill vara med här. Nej. Nu blev allt med. Så kanske? Så där. Ja, då hoppar vi vidare i programmet och så välkomnar vi P.A. Enqvist som är vd och grundare på Material Economics. Välkommen. Tack för det. En applåd. Tack för det och tack för jätteinspirerande föredrag tidigare här om Quantified Planet. Verkligen kul och bra initiativ. Och mycket av det du sa om liksom datatillgänglighet och att kvantifiera det här stämmer väldigt väl med min filosofi också. Så att, jag tänkte prata om egentligen två saker då låt mig börja med bara presentera mig själv i 30 sekunder så ni vet lite grann bakgrunden till de här bilderna jag ska visa och till det jag ska säga. Jag har varit konsult hela mitt liv. Jag var först på McKinsey i 16 eller 17 år och var där med att grunda McKinsey hållbarhetspractice. Så jag jobbar mycket då med företagsstrategier som har med hållbarhet att göra. Hur ska företag anpassa sig då till klimatfrågan? Och de sista åren har jag sysslat ganska mycket om cirkulär ekonomi som jag dykt upp de sista 4-5 åren här som ett stort tema för näringslivet. Och sen så för 2 år sedan ungefär så lämnade jag McKinsey och grundade en egen firma som jag nu håller på att bygga upp då, som gör liknande saker men mycket mer specialiserat. Så vi är fortfarande små, bara 15 personer men håller på att växa den firman och vi hjälper företag och ibland offentlig sektor då, att tänka igenom företagsstrategier och planer för en övergång till ett mycket mer hållbart samhälle då, och hållbara företag. Så jag tänkte prata om 2 saker då som ni ser. Först bara ge mina intryck av vad som håller på att hända med hela den här hållbarhetstransitionen. Jag ska börja med några makrobilder, lite grann liknande det som Maja beskrev, fast kanske lite mer från ett ekonomiskt och ett företagsekonomiskt perspektiv. Och sen ge mina tankar då på vilken roll digitalisering och AI kan spela i det. Som jag börjar, här är ett sätt att lite grann börja ekonomiskt kvantifiera en del av det som Maja pratade om. Det här visar några vanliga liksom, ekonomiska mätetal som många tittar på. Och ni ser att över halva den här bilden är hela Donald Trump-storyn tror jag då, att medianinkomst och private employment växer mycket, mycket långsammare än vad BNP växer. Men kanske för den här diskussionen så är det intressantast den här röda linjen som är längst ner. GPI står för Genuine Progress Indicator, det är en form av grönt BNP-mått. Och som ni ser då, det störande i den här bilden var ju att det är då ett mått som börjar från den så att säga, vanliga BNP och sen så justerar man då för all den här miljöförstörelsen som Maja pratade om och som jag tror vi alla vet om. Och så försöker man så gott man kan då värdera den i ekonomiska termer och så drar man bort det från den vanliga BNP och försöker få någon form av nettotillväxt då. Och det störande är såklart att den då är nästan noll. Och vad som är ännu mer störande är att det finns en 3-4 liknande sådana här mått. Min personliga favorit heter Inclusive Wealth Index och görs av några forskare i Cambridge och Oxford. Och de kommer till en väldigt liknande slutsats att justerar du då för klimatförändringarna, vatten och så vidare så tar du bort en väldigt, väldigt stor del av den tillväxt som vi mäter i vår officiella data. Och ni ser också här ett stort trendbrott. Att det har inte alltid varit så här, utan vi har ju liksom haft miljöproblem en lång tid, men någonting väldigt systematiskt har hänt här de sista 20-30 åren. Det här har fått en helt annan skala än vad det har haft tidigare då.
om man börjar borra sig ner lite grann, jag ska visa två ytterligare gloomy pictures och sen ska jag börja prata lite mer om liksom orsaker och lösningar. Börjar man borra sig ner i det här kan man väl möjligen säga liksom en ekonomisk version av Maya's Planetary Boundaries. Det här var ett forskargäng som på uppdrag av FN för en 5-6 år sedan försökte kvantifiera den här gapet egentligen mellan BNP-tillväxten och den röda linjen jag visar på förra sidan. Så försökte kvantifiera då i ekonomiska termer den miljönedgradering eller miljöförstörelse som pågår. Och det här var deras resultat då. Så ni ser då att växthusgasutsläpp och klimatförändringarna är 35-40%. Men inte mer än det. Man kanske får intrycket när man läser tidningarna att det bara är det. Men som det här visar och även som Majas bild här på Planetary Boundaries visade så finns det 3-4 andra saker man ska vara också orolig för då. Och som ni ser i den här forskningen så färskvatten, alltså överanvändning av färskvatten är ett gigantiskt problem. Kanske ännu mer då kring ekvatorn och södra halvklotet än här uppe i Sverige. Men även i Sverige så börjar vi se delar i alla fall då av vattenbrister. Det går tankbilar med vatten över Ölandsbron varje sommar. Landanvändning då, det är väldigt kopplat då såklart till avskogning och till matproduktion. Och sen då mer traditionella liksom utsläpp då, föroreningar av luft och vatten. Biodiversitet hittar de inget bra sätt att kvantifiera det här. Det finns en del forskning kring det, men det är ju en stor sak som kanske är frånvarande här då, som Maya sa att tittar man på ett ännu bredare lins så är det också ett gigantiskt problem då. Försöker man borra ner i vart sitter de här problemen så kan man ju då bli lite överväldigad kanske att det sitter överallt. Och det gör det, men det här, jag blev lite encouraged när jag såg den här bilden första gången. Jag försökte mappa ut liksom var i ekonomin sitter de här problemen. Och det visar sig då att det är tre stora värdekedjor, tre väldigt viktiga värdekedjor, men ändå tre värdekedjor som sitter på liksom mycket av nyckeln till lösningen här. Och det är då mobilitet, byggnation och mat. Så som ni ser här då att de värdekedjorna, de är ungefär halva ekonomin. När man summerar upp då alla underleverantörer och alla liksom delleveranser då i de här värdekedjorna. Men de står för någonstans 70-80% av allt naturresursanvändande. Så om man vill vara lite svartvitt och göra lite enkelt för sig kan man säga att om vi knäcker de här tre, då har vi knäckt både en stor del av de ekonomiska problem vi har och en väldigt stor del av de miljöproblem vi har. Och det är såklart inte lätt att knäcka dem för det är liksom enormt stora och svåra och viktiga system. Men då känns i alla fall problemet lite mer begränsat och lite mer contained och lite mer hanterbart kanske. Det fanns någon svensk känd miljöutredning för 20 år sedan som heter Bostaden, biffen, bilen. Och det är en bra sammanfattning då av problemet. Den fjärde kedjan ska jag säga om man vill gå in är textil. Den är gömd här lite grann i other-kategorin, men textil är nog nummer 4 om man ska vara orolig för då klimat och miljöpåverkan. Så det var liksom första delen som bara handlar om vad är problemet och vart sitter det. Om jag sen går på rotorsaker så ska jag visa en bild som är jättekrånglig men som jag tror är jätteviktig. Och som hur många kommunikationskonsulter som helst har sagt till mig att jag absolut inte får visa men som jag ändå tycker är väldigt intressant så jag tänker visa den ändå. Som ser ut så här. Det här är en bild som jag gjorde för några år sedan. Vi kartlade då resurseffektivitet och resurslöseri i mobilitet. Och vi valde att titta på en bil och hur en bil används. Från ett antal olika perspektiv. Och det är då en både deprimerande och väldigt positiv bild så tillvida att det är ett vansinnigt lågt resursutnyttjande. Så om jag tittar, om vi börjar här då på den här bilen här då på vänstersidan så tittar den då från ett kapitalutnyttjande perspektiv på bilen. Och det här är europeiska siffror. Den här visar att en europeisk bil är parkerad 92% av tiden. Och sen så då sitter man i trafikstockning några procent av tiden och sen så letar efter parkeringsplats ytterligare någon procent av tiden. Så du kör en genomsnittlig bil kör ungefär 5% av tiden. Och då är 1,5 säte utnyttjat då av 5. Så om du multiplicerar ihop det här så får du ett kapitalutnyttjande då av en bil på ungefär 1,5%. Och det är då jätteintressant för att vet, det här är ingen liten, utan många familjer har ju då, en eller ett par års disponibel inkomst uppbunden i den här kapitalkategorin som vi då använder 1,5%. Och de av er som jobbar för företag eller liksom håller på med investeringsplanering kan jag tänka att man gick in till sin chef och sa att nu föreslår att vi ska liksom lägga några års resultat här på att köpa en infrastruktur som vi tänkte använda 1,5% av tiden. Det blir lite skruvat då. Och bara i lilla Sverige då, om man säger att vi har ungefär 5 miljoner bilar och varje bil kanske värd 100 000 eller sånt där om de är lite halvgamla. Så blir det då 500 miljarder kronor om jag räknar rätt, eller 50 miljarder euro då som utnyttjat 1,5. Så det sitter en enorm både ekonomisk och miljömässig potential att använda det här på ett bättre sätt. Tittar man bara i mitten då från ett bränsle- och energiperspektiv
så ser man ofta såna här på engelska well-to-wheel ratios. Alltså hur mycket då av energin i oljan i marken överförs till rörelseenergi och hamnar liksom ner i hjulen då. Och de där siffrorna brukar man se då, beroende på hur bra bilen är, så brukar de vara mellan 15-25%. Men då glömmer man ju bort att det som framförallt transporteras är ju stål. Så att om du sitter där då en och en halv person i den här bilen, så kanske det är 100 kilo människor då. Och så är det 1,5 ton stål. Så att dividera då med en faktor 12 eller faktor 15, så kommer det till något liknande då för energianvändning. Att det är beroende på hur snäll det är med siffrorna, så är det mellan 1-2% energianvändning i den här värdekedjan. Så av den energi som finns i marken i Saudiarabien, så är det mellan 1-2% som används till att faktiskt transportera en människa, transportera någonting nyttigt. Och 98% försvinner längs vägen. Och samma då, från längst ner här så har ni lite data på markanvändning då. Och tillbaka till städer också då, att i de flesta europeiska städer så är det någonstans 40-50% av all mark då som går åt till transportinfrastruktur. Så det är vägar eller det är parkeringsplatser eller det är hållplatser eller vad det nu är. Och den används ju då i rusningstrafik som mest, och det är någon timme på morgonen och någon timme på eftermiddagen, men även då så är det någonstans 10% av vägnätet som är täckt med bilar. Så multiplicerar ihop de där siffran så får du liksom någon ynka procents resursutnyttjande även från ett markperspektiv. Och det här är då liksom dyr innerstadsmark. Så jag är ledsen att jag bombar er med siffror här, men, och då har jag inte ens pratat om liksom klimat, för ofta i de flesta länder så är då transport är ju den andra sektorn efter elproduktion, så brukar transport vara den andra största sektorn som släpper ut mest klimatutsläpp då. Jag har sagt ledsen att bomba er med siffror, men det ligger något väldigt viktigt i det här, och det är det att man tror att de här tre stora systemen som jag pratar om då, mobilitet, byggnation, mat, att det är liksom, vet, gamla kända sektorer, vet, det har varit optimerat sedan Henry Fords dagar, och att det inte ska finnas så mycket kvar, att åtminstone att om vi ska få det mer miljövänligt så måste vi göra en massa trade-offer, det måste bli dyrare, allt det där. Men det här visar ju på en ganska annorlunda story då. Det visar på ett väldigt, väldigt lågt resursutnyttjande och ett väldigt ooptimerat system. Och det beror det på att vi har optimerat det här på detaljnivå. Så tittar du då, om du säger att gränsen är inte bara en bil utan gränsen är en förbränningsmotor, då har det suttit smarta ingenjörer och grunnat på förbränningsmotorn i 100 år. Och den har ju blivit stadigt mycket, mycket bättre. Men vi har inte haft som samhälle förmågan att liksom tänka på hela systemet. Och hur hänger liksom då bilen ihop med hela staden, ihop med hela, liksom, hela transportsystemet? Och därför ser de här siffrorna ut som de gör då. Och vänder jag till något positivt i det här då, så finns det såklart en enorm potential. Men tar man elbilar då, så ser de här siffrorna i mitten totalt annorlunda ut. Mycket, mycket högre energiutnyttjande i en elbil än vad det är då i en bensin- eller dieselbil, va? Tar man de här landsiffrorna eller marksiffrorna på botten, så om du har bilar som pratar med varandra så kan de ligga kloss i kloss då, genom slussen eller på någon motorväg. Och det skulle vara jätteintressant att räkna på om vi skulle behöva förbifart Stockholm om bilarna istället kunde prata med varandra och ligga mycket tätare. För då tenderar kapaciteten då i en väg att bli 3-4-5 gånger större. Och bildelning då, allt man pratar om då med liksom taxiservice och smarta självkörande bilar alltihopa, kan ju få upp den där siffran då till vänster något helt enormt, va? Så lite grann varför jag tycker den här bilden är viktig, varför jag gick så djupt på den, är det att i mitt huvud så är det här lite grann hjärtat då i en modern miljöstrategi och en modern liksom industriell ekonomisk strategi. Att få upp resursutnyttjande, att helt enkelt få mycket, mycket mer ekonomiskt värde och liksom värde för människor ut ur det vi redan har. Och det gör ju också att om vi kunde köra vår bil istället för 2% av tiden, kunde köra den 4% av tiden, då har vi fått ut dubbelt så mycket ekonomiskt värde ur i princip samma infrastruktur. Och då är det också såklart att om en bil skulle gå 2, 3 eller 4 gånger så mycket, då skulle du bygga den på ett helt annat sätt. Elbilar blir mycket, mycket mer lönsamt, och lättviktsmaterial skulle bli mycket mer lönsamt. Om du bygger materialen i aluminium och magnesium och andra sådana material istället för stål, då blir det mycket, mycket mer, mycket, mycket mer, materialen blir mycket mer värdefulla och mycket bättre att återvinna. Så du får en väldigt positiv spiral då, att bättre resursutnyttjande behöver mycket, mycket mindre volym av material, mycket mindre liksom klimatutsläpp och miljöpåverkan, mycket bättre design, mycket bättre återvinna och därför ännu mycket. Så att när vi har modellerat hur ett sånt här system skulle kunna se ut, om man fick de här sakerna bakom mig rätt, så har det liksom en miljöpåverkan som inte är 10% lägre utan en faktor 10 lägre. Och det intressanta då är att det ser ut ungefär ut på samma sätt då i matsystemet om man tittar på det, och på ungefär samma sätt i liksom hela byggnationssystemet. Så Maja nämnde det här med då, övergödning och fosfater och kväve. Och det är ju ett jätteproblem då. Och då frågar man sig då, av de gödningsmedel vi sprider ut på åkrarna då, hur mycket är så att säga nyttigt? Hur mycket hamnar i mänsklig mun?
Och den siffran är ungefär 5%. Alltså 95% hamnar i Östersjön och 5% hamnar i en mänsklig mun. Va? Och det visar också då på potentialen i att göra saker och ting på ett mycket, mycket smartare sätt. Och typiskt sett så ger det då enorma kostnadsbesparingar parallellt med miljövinster. Så det är då ett stort budskap, det här då kring ett mycket, mycket lågt resursutnyttjande i de här stora problematiska värdekedjorna. En annan grej då, det här är ett jobb som min firma gjorde, vi släppte det i januari tror jag. Vi tittar på vårt materialsystem, då pratar man ju ofta om cirkulär ekonomi, att vi ska, det är ett kretsloppstänkande, vi ska återvinna sådär. Och då brukar forskare titta på det i volymtermer, så man brukar då följa ett ton stål eller ett ton glas eller något sånt där genom systemet, och så ser man hur mycket som kommer tillbaka på olika sätt då. Och det är jättebra. Men det döljer en viktig, den typen av analyser underskattar problemet, för man ser inte då den dramatiska nedgradering som pågår av de här materialen. Så vi valde att ställa oss en annan nästan forskningsfråga då, att vi frågar oss om man stoppar in 100 kronor råmaterial i svenska ekonomin. Hur mycket kommer ut på andra sidan? Hur mycket värde lyckas vi bevara? Om man då inte bara tar hänsyn till att mycket av plasten försvinner längs vägen, utan också att det är så mycket sammanblandning så plasten är inte värd någonting när den kommer tillbaka och därför blir den uppbränd. Och svaret då att även i gröna Sverige, som ju är förmodligen ett av de grönare länderna tror jag i världen, så tappar vi ungefär 75%, eller ja, lite drygt 70% av värdet varje gång vi använder det. Därför att dels så försvinner massa volym då, som ni ser på vägen, va? Och så försvinner då en väldigt massa kvalitet på vägen. Så vart ska vi då? Det här är lite så här med, skulle aldrig komma undan med om vi var forskare, men som konsult så kan man komma undan med lite förenklade budskap kring vart vi borde ta vägen någonstans. Så det här är liksom, ofta när jag pratar med företag om vart vi borde ta vägen någonstans då som samhälle och som ekonomi, om vi vill inte bara ta på oss tagelskjortan och göra mindre av allting, men utan vi vill liksom kombinera då ett gott liv med att vi åtgärdar alla de problemen som både jag och Maja har beskrivit då. Och då, som jag sammanfattade för mig själv i alla fall, så är det de här tre stora boxarna. Och den här liksom clean energy-boxen, den har vi pratat om tror jag jättemycket de sista 10 åren. Och det handlar ju såklart då om liksom, tas bort från fossilbränsle och istället driva hela systemet med förnyelsebar energi. Så det tänkte jag inte säga så mycket mer om, för det har ni läst om i tidningarna. Men sen så tror jag att det finns då två boxar till som inte alls får tillräckligt mycket uppmärksamhet. Den här mittenboxen är det här med högproduktiva system. Det har fixat till alla de här bedrövligt dåliga resursproduktivitetssiffrorna som jag visar, va? Då i de här tre stora värdekedjorna. Och den tror jag har minst lika stor potential både miljömässigt och ekonomiskt som den här clean energy-boxen. Och sen på högersidan då, ett på riktigt cirkulärt materialsystem. För vi har faktiskt, trots att vi är duktiga i Sverige och åker till återvinningsstationen på lördag förmiddag, så har vi faktiskt ett väsentligen linjärt system. Där, plaster är det mest extrema exemplet då, där jag tror det är 8% av plasten som blir ny plast. Och sen så det mesta bränns upp någonstans på vägen då, va? Och där sitter enorma massa miljövinster och ekonomiska vinster. Så dit borde vi, och mycket, mycket mer fokus då på de här två boxarna till höger. Sista bilden innan jag går in och pratar om AI. Bara för att sluta på ett optimistiskt sätt. Att när jag började hålla på med miljöfrågor och tänka miljö med företag, då handlade det nästan bara om den här pilen i mitten där uppe, pilen nummer 2. Kring liksom regleringar. Då drevs allt det här bara av regleringar och framförallt nationella regleringar. Men det som har varit jätteroligt att se de sista 10-15 åren när jag håller på med sånt här, det är de här nya pilarna som dyker upp då. Att nu har vi faktiskt på högersidan, du vet, många stora företag. Det är inte små skuttbolag och startups längre, utan många stora företag driver faktiskt på allvar de här förändringarna på ett jätteambitiöst sätt. Och på ett sätt som är mycket mer ambitiöst än de flesta policymakers hade kunnat göra det. På vänstersidan har vi hela den här fantastiska teknikutvecklingen, och nu har vi bara lite exempel där från sol och batteri och vind och sånt där. Men du vet, dubbelklicka på nästan vilket segment som helst med stor miljöpåverkan, så ser du ett antal gröna teknologier som i snabb takt håller på att komma ner från den här kostnadskurvan och i snabb takt håller på att bli mer konkurrenskraftiga. Va? Sen har du då investerare och fysiska risker som faktiskt börjar tränga på nu. Det kan man säga, är det bra nyheter eller inte bra nyheter, men jag har pratat med flera klienter nu som börjar till exempel dra sig bort från Louisiana och amerikanska Gulfkusten. Jag skulle inte alls vara förvånad om ett antal investerare börjar dra sig bort från Kalifornien, givet vad som hänt det sista. Så allt det här, även om du är ett företag någonstans där i mitten, va, så är det fler och fler industrier som håller på att komma till en riktig tipping point. Där liksom efterfrågan på deras produkter håller på att ändras fundamentalt. Men många som håller på med plast nu har ju hamnat i närmast panik vad som har hänt bara de sista 2-3 åren då, kring plast. Va.
elindustrin har ju tippat fullkomligt av de här stora drakarna med E.ON och RWE och de här tyska elbolagen har ju tappat 75% av sin marknadsvärde för att folk ser vad som är den nya och gamla elbranschen. Bilindustrin är mitt inne i den här stormen nu kring elektrifiering. Va? Så att det är lätt att bli deprimerad, men när man håller på med företag så är det också lätt att bli väldigt liksom, optimistisk. Jag tror fortfarande det kommer att vara en rocky ride, men det händer väldigt mycket faktiskt bottom-up som jag tror att vi bara har sett början av. Att det inte rör sig linjärt utan det rör sig liksom i tipping points. Så det var min liksom allmänna bild av från mitt perspektiv när man är ute och jobbar med företag kring de här frågorna, vad som håller på att hända. Om jag bara säger några ord då om AI, jag kanske ska gå tillbaka faktiskt då till den här bilden. För att om ni tänker in då i rollen för digitalisering och sensorer och data och AI i det här, så är det ju uppenbar, va? Det finns allt från då, ja, jag behöver knappt säga det, men vet, redan Frida visar ju då, vet, optimering då av allt från vatten till smarta nät kring optimering av transportflöden och sådär. Så jag håller helt med om att det finns en jättestor roll för både då digitalisering och för AI i det här. Det enda jag skulle säga, och jag tycker det är kanon det här initiativet med Quantified Planning, att få mycket mer liksom öppna stora datasätt för att kunna forska på det här och liksom ta fram faktabaserade strategier kring det här. Det enda jag ska säga är att AI och digitalisering och effektivisering går ju idag till förkrossande stor del till de problem som vi redan, alltså det går till att fixa det gamla systemet. Jag kommer inte ihåg exakt vad det var för ord du använde, men det går till att liksom hitta små inkrementella förbättringar i det gamla systemet. Och vi har ju liksom inte som samhälle riktigt bestämt oss än för vilka problem vi försöker lösa. Till exempel då det här, en diskussion jag har nu med många klienter är, kommer det här delade bilsystemet någonsin hända? Hur stort kommer det bli? Och det är så här, lite både fascinerande och skrämmande fråga, för att vet, det finns så totalt uppenbara fördelar om du är en stad och har ett delat bilsystem. För att du får ett mindre trängsel, mindre utsläpp, mindre allt och billigare. Det finns förkrossande, om du tänker igenom den frågan, så finns det liksom förkrossande bra argument för det. Och ändå då så är det en stor tvekan för att ja, vet, vågar vi föreslå de här beteendeförändringarna, folk blir sura, det inte finns parkeringsplatser. Och innan liksom AI verkligen kan hjälpa oss och liksom lösa då och optimera, så vi måste bestämma oss på något sätt för vad som är rätt problem att optimera. Och sen kan AI komma in och göra fantastiska saker och liksom sänka kostnader och göra det mer effektivt. Men jag tror att man ska vara medveten om att det finns ett stort steg först som faktiskt, ja, som är närmast politiskt. Eller det är politiskt, men inte bara politiskt för politikerna, men också för liksom vanliga medborgare. Och när vi väl har gjort det, så tror jag att AI kan komma in på ett fantastiskt sätt här och optimera och lösa en lång rad problem. Jag tror jag lämnar det där. Tack. Oj. Tack så jättemycket. Väldigt bra och utförlig presentation. Ja, väldigt spännande tackar. Att lyssna på. Vi välkomnar upp panelen och så går vi rakt in på diskussionsfrågorna. Då ska vi se. Då ska vi också få upp Göran Lindsjö som gör comeback här nu i slutet på eftermiddagen från AI-rådgivare och arbetar på Governo. Jag tänker Pia, vi kanske kan börja med en fråga till dig utifrån den presentationen som vi nyss hörde. Jag tänker de här tre pelarna som du nämner med liksom ren energi och hög produktivitet och den cirkulära ekonomin. Hur skulle du säga att man arbetar utifrån dem rent som nationellt i Sverige och också om man jämför med omvärlden? Har de här tre pelarna fått genomslag? På vilket sätt ser det ut? Alltså jag tror att vi är ju lite grann på väg med det, framförallt med det här rena energisystemet. Det finns ju, tycker jag, en stor uppslutning och där har ju vi i Sverige en väldigt bra startpunkt. Och där tycker jag väl att man kan alltid önska sig mer, men det tycker jag ändå att givet hur stor den förändringen är, så tycker jag ändå att det har hänt väldigt, väldigt mycket på energisystemet de sista 10 åren. Och jag tror att det kommer se väldigt annorlunda ut om bara 10 år igen. Och jag vet inte om jag vill recensera precis Sveriges politik jämfört med andra länder, för det är så totalt olika startpunkter. Men där tycker jag ändå att man kan vara hyfsat nöjd. Däremot, som jag sa då, så tycker jag att vi borde göra mycket, mycket mer än den här pelare 2 och 3. Och det gäller inte bara Sverige, utan det gäller generellt. Och jag vet inte ens om folk riktigt har fått upp ögonen för hur mycket liksom möjligheter det sitter i de systemen. Så att, men samtidigt så sen,
Jag ska bara lägga till en sak till, och det är att ofta när man pratar på såna här miljökonferenser och när man pratar med miljömänniskor, så finns det en djup frustration mot politiker, och man nästan skuldbelägger politiker och säger att det handlar om politiskt ledarskap och ni borde våga mer och göra mer. Men samtidigt får man också då liksom acknowledge att politiker i många länder har ju inte mandatet, men det är inte det. De skulle bli utrustade direkt om de gjorde allt för dramatiska saker. Så det måste vara liksom ett samspel mellan vad befolkningen tycker. Det är så en demokrati funkar ändå, att det måste vara ett samspel mellan vad befolkningen tycker och vad politikerna gör. Och därför tror jag också att det finns en väldigt viktig roll. Och du beskrev det lite grann också då, att både engagera sig som medborgare och som anställd och liksom få sitt företag att göra saker. Vi måste liksom gå mot de här målen tillsammans. Så det blir också lite orättvist när man, inte här idag tror jag, men i många andra sammanhang så ser man det här liksom fingerpekandet nästan mot politiker. Nej, men det ser man ju bara, jag tänker, i den valdebatt vi hade nu i september, om man börjar diskutera bensinskatter till exempel, vilka känslor det kan röra upp. Så att det krävs ju både liksom politiska beslut, men också en norm- och kulturförändring också hos befolkningen, så att man kan ta de här svåra besluten. Om jag får ge ett exempel på det, var så lite kul. Jag pratade med dem på EU-kommissionen som de jobbar med det här ekodesigndirektivet. Det är det som bland annat då reglerar de här. Ni kommer ihåg när man skulle fasa ut de här gamla glödlamporna för 5-7 år sedan. Och där kan man ju tycka då att det, jämfört med de problemen som du beskrev och som jag också beskrev, så är det en petitess. Ändå så blev det en folkstorm i många länder då. Det var ju ett direkt uppror, och den stora lärdomen i Bryssel var att där gick vi alldeles för snabbt fram. Folk fick köpa liksom glödlampor som var lite vitare sken. Och det var som folkstorm, så där snabbt vågar vi inte gå fram igen. Men det är bara ett exempel på de här låsningarna då, att en sån som man tycker är en petitessgrej som har enorma miljövärden vållar ändå folkstorm, och många politiker fick en pushback på det då. Vill du kommentera någonting? Ja, jag vill kommentera det, för jag tror ju att vi kan tänka oss beteendeförändringar på ett mycket mer intelligent sätt om det är särtel och vi knappt fattar att vi går igenom det. Och det är där jag tror att en stor del av det vi har möjlighet att göra, för vi har ju att vi hade den här valet, att vi hade den här politiken, att vi befinner oss där vi gör just nu i världen, att nyhetsflödet ser ut som det gör. Det beror ju på att det systemet inte fungerar längre. Det är ju liksom, demokrati är det bästa vi har, men det funkar inte liksom, för de utmaningar vi står inför. Vi har inga politiker som vågar fatta de besluten. Så hur ska vi komma till lösningarna? Jo, såklart att vi utvecklar då tjänster, alltså företag och citizens, medborgare. Att vi börjar driva den utvecklingen. Och att vi gör det på data drivet, men också självlärande. Det är det som jag är inne på så himla mycket precis nu. Vi kommer ingen vart med att köra kurser på gamla sättet. Det är bra komplement, men vi måste göra det mycket, mycket snabbare hur vi ska lära oss nya saker, och speciellt lära oss hur vi ställer om hela vårt samhälle. Och det är inte den gamla miljörörelsen, utan det är en helt ny rörelse som måste grundas och startas. Jag tänker, Göran, du har ju suttit här lite på sidan om och fått lyssna till både Maja och Pia. Vad är dina reflektioner? Ja, det funkar den här mikrofonen. Nej, jag tycker det är jätteintressant, och jag tror det finns ganska många sätt man kan dra nytta av AI i sammanhanget. Bland annat det som du började visa, att man redan använder det för ganska många tillämpningar. Men jag tänkte också på slutet här, Pia, så pratade de om att först behöver vi kanske bestämma oss för vad vi ska göra och så vidare. Och sen i nästa steg kanske AI kommer in. Jag håller ju med om det helt och hållet, men samtidigt så finns det nog små grejer man kan göra ganska tidigt. Jag märker att det är fler företag som har upptäckt att de till exempel mäter fel saker i största allmänhet. Vi människor är ganska dåliga på att hitta vad är det vi borde mäta i vårt företag. Det behöver ju inte ha med sustainability att göra. Det kan ju vara liksom bara för att få en ekonomisk vinst eller någonting sånt där. Och där tror jag man kan hjälpa till att tidigt så att säga analysera och få en större insikt om vad de viktiga sakerna är. Det är ju ganska svårt till exempel idag i varenda situation att bara räkna på om man borde odla sina tomater i närheten på 60 breddgraden och värma upp någonting, eller om man ska köra dem i långa transporter. Och det finns ju mängder med sådana exempel. Och där kan man ju också få hjälp så att säga med den här icke-linjära matematiken som AI står för när det blir lite mer komplext. Så att ett litet tillskott till det du sa skulle jag bara säga att man kanske kan hjälpa till tidigt i alla fall då.
Jag tänker Maja, i ditt föredrag så pratar du mycket om att ja, men vi, tekniken finns för att samla in all den här datan. Liksom, ja. Vi har möjligheterna. Ja. Men hur skulle du säga i de städer, kanske i Sverige eller även internationellt, hur mycket använder man den teknik som finns för att faktiskt samla in? Ja, men det är det här vi jobbar ju nu i Quantify Planet. Vi är ju hela tiden, vi är ju liksom teknikoberoende. Oavsett datainsamlingsmetodik så kan vi ta emot datan. Och den, eftersom datainsamlingsmetodikerna rör sig väldigt snabbt framåt så anpassar vi oss såklart där man befinner sig. Men det är intressant att se att en Axis berättare hade en kille som visade upp på en AI-server som kan ligga kopplat till kameran på trottoaren som ser en crowd. Kan realtidsanalysera hur många som går och rör sig eller cyklar på den trottoaren. Och vilken stad är som har köpt in 20 stycken? Ja, det är såklart Köpenhamn. Vem var det som köpte in Bosch största klimatanläggningar, liksom, eller inte anläggningar, men stora sensorer för 100 000 som alla stod tveka på? Ja, Köpenhamn är först. Så det är, liksom, det är ett exempel. Sen har vi New York som har varit väldigt på och snabba. De har också samarbetat med Mastercard och anställde för CTO:n för New York till Mastercard. Mastercard håller på med väldigt mycket transaktionsdata förstås, finansiell data. Och jag tror att liksom, vi ser ju de datastreamsen, men det som är viktigt i det här är att den öppna data från ett publikt perspektiv som har drivits i Sverige under många år, det driver inte innovation och hållbarhet. Det är så här, upp med datasätten och så kör vi Hack for Sweden, och Hack for Sweden gör bra initiativ. Det är inte det. Det driver på framförallt en väldigt stor kompetensökning kring öppna data. Men vi måste accelerera. Det här går för långsamt. Och en del i det som jag tror också är extremt viktigt i det här arbetet, det är ju liksom att data, alltså publik data, corporate data och det är mycket kring ny data, ingen risk att samarbeta kring. Folk är ju så bara, nu är det guld och nu ska vi bygga analys och nu ska vi bygga algoritm och nu drar vi in kapital liksom. Och där tror jag också att vi ser det här på monitoring and measuring. Om vi ser på hela CSR och miljöbranschen och som du tittar på mycket finansiella bolag också. Om vi tittar på det så har vi haft liksom en sorts rapportering och CSR-gänget som sitter för vilken fond eller bolag som helst har ganska låg status i organisationen, försöker övertyga de andra att detta är viktigt. Vi måste gå ifrån monitoring, datan kommer bli transparent i supply chain. Det kommer hända ganska, inom ganska kort tid. Så det, that's that. Det andra är den datadrivna storyn, alltså hållbarhetsstoryn. Vad är vår vision och vår mål och vad ska vi nå? Och det är den strategiska ambitionen. Och där ser jag liksom att vi behöver inte vänta på att datan kommer här, liksom. Utan det är ju snarare som du är inne på. Okej, vi kommer inte ha några parkeringsplatser i Stockholm framöver. Vad betyder det? Dunk. Och det är liksom, det är de här, vi måste liksom ta sådana beslut, för det är då vi kommer komma. Annars blir man ju, annars spelar man, det var någon så jättekooling som sa på någon YouTube-film precis nu. Don't try to win in the old game. Och det ligger ju någonting med det. Det gamla sättet för framgång. Du ska inte försöka spela på de spelreglerna, för det är ju redan passé. Typ. Det var lite, alltså jag, det är ganska självklart, men det är ändå samtidigt det är ju det som är problemet när vi försöker lösa inkrementellt just nu. Ja. Och vad tror du krävs för att liksom börja prioritera upp den här frågan och verkligen skapa sig en vision inom sin organisation? Jag tror att man ska precis, nu är det inte en tillfällighet att du sitter borta i Washington och att hela Silicon Valley har blivit någon sorts AI-heaven. Men jag tror att man ska ha den bästa intelligensen förstås. In i ledningsgruppen eller besluten i hela organisationen. Alltså, måste ha mycket mer strömmande, precis senaste informationen. För bara för 5 år sedan så var det okej att ja, men jag går på en konferens då och då. Du måste redan nu vara på hållbarhet för att kunna fatta de här strategiska besluten. Men sen måste det vara väldigt klart för marknaden var vi är. Alltså, vad är det vi säger? 80% av bolagen kommer att bli disrupted. Vilken affär ska du driva? Du måste driva hållbarhetsaffären, annars är du rökt. Var ska revenue models komma ifrån? Hitta datapartners. Vilka är de bästa samarbetspartnerna? Och bygga upp domänkompetens ganska snabbt inom det, ska jag säga. Som myndighet och som bolag. Liksom. Ja, det kanske var lite för övergripande, men jag tycker det är bra. Jag tänkte säga, tidigare idag så hade vi ett spår som hette AI nästa motor för tillväxt. Och då pratade vi lite grann liksom att ja, men det är många andra länder som storsatsar, Kina och USA inom AI-området. Och Sverige är ju liksom ett litet land och vi kan ju inte bli bäst på allt. Och vad skulle då kunna vara våran sak att satsa på? Och då pratade vi mycket kring vård- och omsorgsfrågorna där vi ligger långt fram. Men jag tänker, här behövs det ju också massa innovationer inom hållbarhetsområdet. Vad ser ni skulle kunna vara Sveriges satsning?
Jag tror att vi skulle delvis med vår hjälp, men också med alla andra som är begåvade, alltså att jobba på datafilantropin och hitta helt nya konstellationer. För vi har hållbarhet i våra gener och kunskap om natur och kärlek till natur. Och det är ju som att om vi inte frånkopplar naturen, om vi förstår naturen och förstår vårt beroende av naturen, det är också det hela nyckeln till framgången i tjänstutveckling och lösningar. Så jag skulle säga att vård, omsorg, ja, men liksom, vadå, health-konferensen ligger väl ändå i San Diego eller någonstans i USA, den globala. Så att jag vet inte, ja, vi har inget val, det måste vara inom hållbarhet och sen kan det vara såklart inom domäner specifikt. Liksom. Vad säger ni? Göran? Ja, jag upplever ju allmänt vad det gäller AI att det är, som jag tror jag beskrev på förmiddagen här, att det ofta blir någon slags nice to have snarare än need to have, att man har väldigt, väldigt låga krav från både företagsledningar och politisk ledning och så vidare. Och kombinerar man det då med hållbarhet så är det på något sätt att det är ännu lägre krav. Det är roligt att ni jobbar med det där och så vidare. Jag tror många av de exempel som du hade här i början, du nämnde Köpenhamn till exempel, det funkar i Köpenhamn. Man har fantastiska resultat i Pittsburgh i trafiken och så vidare med trafikljus som är AI-styrda och så. Grejen är att det finns, det funkar. Man har börjat med spårbunden trafik här i Stockholm lite grann, och så, men det skalas liksom inte upp. Det finns inte företag som säljer det vidare, det finns inte andra som efterfrågar det. Så det verkar liksom inte vara ett problem med att använda AI och ta fram lösningar för hållbarhet, utan snarare någonting i det mer ekonomiska systemet som gör att det fastnar. Och det kan fastna kanske inte ett år, utan det kan fastna flera år innan det kommer vidare. Så det här med att skala upp och lära av varann och så vidare, det tror jag är en väldigt stor sak. Jag får lägga till, jag tror också att, återigen med konsulthatten på, jag tror att men det som utmärker Sverige och svenskt näringsliv är ju ändå att vi har helt oproportionerligt många stora globala ledande duktiga bolag. Och jag tror att de är, så jag tror att mycket av, liksom, om jag tar av mig hållbarhetshatten för ett tag och bara liksom tänker ekonomi och tillväxt, så tror jag att väldigt mycket kommer sitta där i att, jag menar, vi har ett metall- och gruvkluster som är helt världsklass med Atlas Copco, Sandvik och Ovako och SSAB och allihopa. Och vi har ett transportkluster som också är helt världsklass, men liksom både Scania och Volvo är väl ledande på stora fordonssidor. Så jag tror att väldigt mycket kommer sitta i och alla de där bolagen är ju på digitalisering varje dag i veckan. Så att jag tror att kanske man ska skilja lite grann då, kanske om man lever i mer liksom offentlig sektorvärld och en mer liksom privat företagsvärld, att de stora svenska bolagen ligger, tror jag, väldigt, väldigt bra till och är superinnovativa på det här området. Så jag är egentligen inte så, jag tror inte att Sverige håller på att bli omsprunget av det här. Jag tror på sätt och vis kan man till och med säga att en fördel var liten, för att det är, jag tror att det är lättare för en Volvo att experimentera med de här grejerna än det är för en Ford eller en General Motors som är så mycket större. Så att jag, vad gäller de här, sen jag är också frustrerad från ett hållbarhetsperspektiv att det går långsamt, men jag vet inte egentligen om det är liksom en motvilja mot digitalisering och AI. Det tror jag på många sätt att vi passar Sverige ganska bra, både liksom kulturellt och mentalt och liksom storleksmässigt och industristrukturmässigt och sådär. Så det är mer att jag skulle vilja liksom få in hållbarheten tydligare i den här stora digitala disruption som håller på att hända nu. Fast är det, alltså jag tänker att du snackar så mycket om stora företagen ändå, liksom att ja, men de tillhör ju det som skapades för 100 år sedan. Och de är ju framgångsrika i sin nisch. Men vi tänker på att, menar, vi har fortfarande Spotify som success case. Vad är det, liksom 10-12 år gammalt bolag? Så det nya som måste skapas, det är ju det som liksom är det som ännu inte är byggt, som ska bygga vårt välstånd framöver, men också då rädda planeten. Och det är där jag tror att, där tror jag som du säger, att det finns ju kompetens för de här stora bolagen och de har en roll att spela. Men jag är väldigt, väldigt nyfiken på vad detta nya är. För det är det vi måste investera i. Vi måste investera som individer och bolag. Och hittills tycker jag att jag inte varit speciellt imponerad av svensk etablerade näringslivets förmåga att stötta ett framväxande nytt näringsliv. Liksom. Jag tycker att stora bolag har inte skapat venture funds, de har inte skapat kluster runt sig, de har inte gjort det som vi har sett mycket internationellt. Men det är ju inte en motsättning. Men det är ju liksom, vad är det här? Vi måste bygga något helt nytt med en ny generation. Eller vad säger du?
Jag vet inte, vi har nog lite olika bilder där. Min bild är att de ligger väldigt bra till om du jämför med de flesta peer groups ute i världen som du kan jämföra med. Sen håller jag med dig om att visst skulle även de kunna, skulle man kunna liksom satsa mer på det nya och knapra mindre på det gamla. Det håller jag med om det, men samtidigt, ja, jag vet inte, det är inte, för mig är det inte en helt lätt diskussion för också den här liksom, jag vet inte om det var så du menar, men mellan raderna kan man nästan en frustration att liksom slänga bort det gamla nu och så ägna oss det nya. Det tycker jag också är lite för att dels så tror jag inte att det är liksom politiskt görligt, utan jag tror att vi måste hitta ett sätt att liksom gradvis skifta över, och vi ska göra mycket mer av det nya, men samtidigt så måste vi också ta hand om det gamla liksom, och ha en rimlig plan för det gamla liksom. Vad tycker du göra? Ja, jag skulle vilja hålla med lite där Pia sa tidigare här om att dra nytta av vår begränsade storlek och därmed vår begränsade komplexitet i Sverige. Vi har ju fått ett jättefint intresse från de bästa AI-leverantörerna vad gäller svensk sjukvård, men vi skulle ju kunna göra det här till exempel som flera debattörer har nämnt, att vi 2026 bara tillåter eldrivna självgående fordon i Stockholms innerstad eller innanför tullarna eller någonting. Och bara den typen av grejer skulle vara väldigt svårt att genomföra i en amerikansk storstad, medan i Sverige skulle många av de här företagen som du pratar om, de skulle ju ställa upp och utveckla saker. Vi skulle ta bort alla parkeringsplatser och parkeringshus och bara ha delad bilekonomi då. Jag tror faktiskt inte är så många ställen i världen som vi kan på något sätt tippa över opinionen kring den typen av stor, vad ska jag säga, ja, moonshot då, stora idéer på något sätt. Det skulle väl vara svårt idag då kanske att få en opinion i Stockholm för det, men ändå jämfört med andra länder så ligger vi skapligt till, tror jag. När man brukar jämföra ibland med svensk ekonomisk historia, så pratar jag om det här med mobiltelefoni, att vi skapade tidigt en avancerad hemmamarknad för mobiltelefoner och GSM, liksom, att det var som förklarar mycket varför liksom det gick för Ericsson och Nokia där. Och om vi kunde, liksom, jag håller helt med om det du sa där, att liksom, kunde man skapa någonting liknande liksom, i en del pilotmarknader i Sverige då? Det kanske inte behöver börja med Stockholm, men ta en halvstor stad liksom, och verkligen investera gemensamt i att skapa framtidens mobilitet och visa hur det ska funka. Det skulle alla de här bolagen älska att ha som experimentverkstad och lära sig. Liksom. Så jag håller helt med om att... Du tänker en liten fordonstad som Göteborg då? Eller något? Ja, exakt. Något sånt. Ja, men jag tror ju också, jag håller med er. Alltså, självklart är det jättebra, men det är inte det vi försökte göra väldigt många år. Är det inte så att vi har beslutsfattare som inte vågar fatta de besluten delvis? Alltså, det jag menar är så här, Göteborg har fått hur mycket innovationspengar från Vinnova allihopa som helst att bli framtida fordonstad. Och så är kineserna på banan och bygger en ny bil och köpte upp Volvo. Alltså, och sen försöker de ta över initiativet på olika sätt liksom i Sverige. Och jag säger inte att det är dåligt, jag säger bara att both and, säger jag, va? Självklart ska vi försöka pusha offentligt att skapa marknad för att öppna upp för nya testbeds och nya möjligheter. Men vi måste ha ett helt annat gäng som springer mycket snabbare. Tjuff, liksom. Och det har att göra med att bygga, som vi var inne på tidigare, som du också beskrev, det nya systemet. Vad ska det bestå? Om vi tänker oss, jag beskrev det här på Stockholm Resilience Center för 4 år sedan på ett hackathon. Om vi tänker oss som ett fisknät, ett nytt nät som vi lägger ovanpå staden. Och vi har noder, varje knut i fisknätet är noder av datasätt. Varje data, och det kan vara kopplat till matsystemet eller mobilitet. Varje nod i systemet kan kopplas ihop med andra noder och bygga nya tjänster. Det är den nya staden. Det är intelligensen i staden. Och där sen så småningom när politikerna dockar upp till det, då har vi det. Va? Och det tror jag att vi går till fortfarande till organisationerna eller till de institutioner vi byggt upp i det gamla systemet och ber dem att finansiera det nya systemet och förstå det nya systemet och släppa fram det nya systemet. Det är ju nästan en omöjlighet. Men jag säger inte, jag förkastar inte det. Jag säger bara att vi måste göra både och. Vi måste bygga det nya systemet tillsammans. Samtidigt. Och jag tror att vi ska bygga kring hållbarhetsmålen. FNs hållbarhetsmål. Mm. Kopplat till indikatorerna. Kopplat till Sustainable Cities. Och vi, det är inte så mycket att tänka på. Det är bara att göra. Bygga. Just do it. Vem ska leda det arbetet? Ja, vi har börjat. Vi har några till. Men liksom, det är klart att det kan vara institutioner kopplat till det. Och Govern och ni håller ju på att jobba med de här frågorna. Det finns ju många fler. Du har jobbat på McKinsey. Du har ju startat ett eget bolag. Det sitter ju många i publiken här. Vi måste bara göra det. Det är liksom, och det är inte, jag tror att det är viktigt också att vi går bortom pilot och projekt. Vi bygger lösningar. Smack.
Och sen så, och det kan jag väl ändå säga efter att ha varit i Barcelona, att det förra veckan på intelligens för system i städer kring engagemang för att lösa hållbarhetslösningar. Där finns en marknad, en opportunity. Det är inte så många som är där just nu. Och där kan vi bygga grejer. Men jag tror ju att det är lättare egentligen att sälja det till Köpenhamn än att försöka få svenska städer ibland med på det, även om jag önskar att det var tvärtom. Liksom. Men sen kanske det är bättre att gå till New York direkt, who knows? För att då, boom, tittar folk på New York och sen bara, tjam, så händer det. Så jag tror att, sen klart att vi kan få med Stockholm, och vi måste ju få med Sverige. Det är, inget snack om det. Men jag tror också att vi i Sverige behöver draghjälp av andra städer. Goda exempel som Pittsburgh. Pittsburgh har ju varit väldigt konservativa, men samtidigt väldigt coola när de börjar hända grejer. De råkar ha ett bra universitet där, och det är ofta det som drar igång. Och lite pengar in i det. Jag tänker vi är ganska ense om att det krävs ändå, trots att näringslivet kan komma igång och så, krävs det ändå vissa liksom ganska radikala politiska beslut. Nu har vi inte en regering på plats än, men vad skulle era medskick vara till liksom nästa miljöminister? Vi har ju satsat mycket på miljö under den här senaste mandatperioden, men det känns ju ändå som att man skulle behöva göra mycket mer. Och vad skulle ni vilja se hända under de kommande 4 åren? Jag kan börja. Jag tror att man ska koppla ihop miljöpolitik och industripolitik mycket mer. Och som så, om jag går tillbaka till mitt ramverk med de här 3 stora pelarna, så sagt, det finns ju hur mycket som helst spännande för företag att ägna sig åt, som både då har enorma miljöfördelar och enorma liksom tillväxt och ekonomiska fördelar. Så jag tror att man ska inte förakta det här liksom bara gamla gnetandet, och att vi liksom får bort farliga kemikalier. Och liksom det är jättevärdefullt, och det ska vi fortsätta med och accelerera. Men jag tror det stora, i mitt huvud i alla fall, så är det stora deltat. Det är den här typen av grejer som vi pratar om. De är liksom stora spännande piloter som visar på det nya sättet. Liksom. Jag kan bara ta ett litet mikroexempel. Det finns... På vatten då, jag pratar om vi börjar få vattenbrist. Där finns det ju då, och som privatperson, det som tar vatten är ju 2 saker. Det är att man duschar och det är att man tvättar kläder. Liksom. Det finns det ju då, och då kan man tänka, man står i duschen, det tar vad då, 200 liter eller någonting. Man står i duschen 10 minuter eller länge man står där. Det finns ju då jättesmarta enkla system. Det finns ett, jag tror de är i Malmö, ett litet bolag som heter Orbital System, som har då någon smart sensor då, som känner av om vattnet i duschavloppet är smutsigt eller inte. Är det smutsigt så skickar det tillbaka det, är det inte smutsigt så bara snurrar runt. Så då får du ner då, istället för att använda 200 liter så kanske du kommer ner då till 10 liter. Med precis samma komfort, och det blir mycket billigare istället för att någon måste då pumpa vattnet vet, kilometervis upp i vattentorn. Det måste värmare, det måste kylare, det måste renare och så vidare. Så har du precis samma värde då till en dramatiskt lägre kostnad. Va? Och det är också ett exempel på den här typen av liksom smarta grejer som där du inte knaprar på det gamla utan du bygger någonting nytt. Men du gör det på ett då ekonomiskt och liksom innovationsmässigt attraktivt sätt. Så jag tror mycket den här typen av liksom hitta de där nya lösningarna och sen hitta sätt att få ihop då liksom lite näringsliv och politik och lite offentliga pengar och verkligen demonstrera att det kan funka och få liksom svenska företag sugna på att investera i det. Har du några medskick? Vår nästa miljöminister hoppas jag är en AI-miljöminister. En datadriven miljöminister. Vi måste ha någon som kan data och som tycker att det är spännande och roligt. Inte någonting som IT-chefen har berättat att man ska göra och titta på. Och det kopplas ju också upp till bostadspolitik tycker jag, och matsystemet förstås hela delen. Så det är min önskan. Sen är min önskan att denna miljöminister bjuder in till en global konferens med de största bolagen i världen, precis som Macron gjorde på AI-konferensen i våras. Det tycker jag är absolut signifikant ihop med statsminister. Vi måste sätta agendan kopplat till miljöfrågorna och AI. Det liksom går inte att det är ett nördforum längre. Och sen tror jag också att detta gäller inte bara att vi ska ha en miljöminister, utan jag tror att varje miljöchef i varje bolag eller varje kommun eller varje myndighet ska vara miljö plus AI. Alltså kompetens kring det. Och sen tror jag ju att det inte är lösningen. Jag tror att en del av lösningen kan vara de små piloterna, men sen tror jag att det är best practice globalt sett. Plocka in det som fungerar i världen ganska snabbt. Tweaka, utveckla. Och sen exportera. Det är någonstans där jag tror att vårt nya näringsliv och då tror jag också att man vågar fatta de politiska besluten. För det är väl lite där vi har problemet idag. Va? Det är så mycket tveksamhet, men jag tror att känner man en trygghet både i datan och miljöfrågorna och de globala initiativet, då tror jag att man hoppas i alla fall att man vågar
Det får vi hjälpas åt allihopa, att de vågar. Bra medskick. Ja. Göran? Ja, jag håller väldigt mycket med båda innan här. Jag vet inte om jag tar sticka ut hakan, men jag jobbar 10 år på regeringskansliet och suttit med massor med regeringsuppdrag och så vidare. Och jag är inte så säker på att det leder vidare. Jag har läst flera utredningar nu det senaste året som totalt har missat vad som egentligen händer i världen, både vad det gäller hållbarhet och på många andra sätt. Jag tror faktiskt man skulle behöva utnyttja den fantastiska kraft som finns både i de stora företag som PA pratar om och de företag som ännu inte riktigt finns men är på väg, som Maja pratar om. Jag tror båda de typerna och den kraft som är på väg där, att hitta rätt incitament, att hitta rätt sätt att få igång all den kreativiteten, det tror jag skulle verkligen kunna ge någonting. Jag tror att vi hinner öppna upp för någon fråga från publiken. Det är någon som... Ja, där har vi en som vill ställa en fråga. Singapore håller på att utveckla ett stort datasystem, AI-system, som ska fatta beslut åt Singapore vad som behöver utvecklas. Mera dagisplatser, större vägar, också hållbarhetsfrågor. Där AI och inte politiker fattar besluten. Sen vill jag bara klämma in en brasklapp här, att mycket av den här AI handlar idag om deep neural nets. Och deep neural nets har man inte kunnat köra för 10 år sedan på grund av att det inte funnits någon hårdvara. Men det är tack vare dataspelsgrafikkort som man kan köra deep neural nets. Så det var ett paper som presenterade hur man kunde köra ett deep neural net på ett grafikkort för dataspel. Utan dessa datakort i alla våra serverhallar överallt så skulle inte den här AI funka. Och det är tack vare alla våra hemdatorer och dataspelsanvändare som utvecklingen har skett. Och Miljöpartiet ville förbjuda hemdatorer. Kommer ni ihåg det? Så att nu kommer samma grafikkort ska hjälpa miljön. Det är ganska lustigt, va? Ja. Jag tänkte på den här första frågeställningen med Singapore där. Man kan ju gå hela vägen så att säga. Vi skulle ju idag kunna köra våra flygplan utan piloter, i praktiken drönare, och så är det en skådespelare med skärmmössare framme då. Men det finns ju många andra vägar som går en bit. Man kan låta den här AI komma med några rekommendationer, och om man inte går på dem så kan man få förslag på andra saker och så vidare. Och man kan använda AI för att vara kritiserande, bland annat kritisera politiska beslut. Och svenska ordet kritisera ganska negativt laddat, men i det här fallet brukar det vara det engelska ordet man använder som är mer neutralt då, det vill säga någonting som tittar på ett beslut man är på väg att ta och lyfter upp de negativa konsekvenserna och konsekvenser av konsekvenser och så vidare av de besluten. Så att man måste ju inte nödvändigtvis gå hela vägen som Singapore gör där. Det finns lite grann varianter. Men det är ändå, just på Singapore är det ändå fascinerande, för det är ju väldigt bra case. De är ju väldigt progressiva, de löser väldigt mycket problem som andra städer har svårt att lösa. Och det, jag träffade också folk nere i Barcelona från Singapore, och det är ju deras founding fathers. Han var ju tanken kring biodiversitet och blommor, och kopplingen till jorden var en av de grundande principerna för Singapore. Och det liksom ska jag bara vilja återkoppla till ändå, att jag tycker jag känner väldigt mycket hopp i det här. Alltså att det här är inte omöjligt att lösa. Och inte minst som du var inne på, dataspelsbranschen liksom, har ju gjort enormt mycket för immersive experience och learning. Liksom. Det finns väldigt mycket för dataspel som man kan integrera och i problemlösningen framöver. Inte minst på självlärande, learning experiences. Men om vi lär oss mer med naturen, alltså känner vi en starkare koppling till naturen, och du kan bara sitta i naturen, behöver inte sitta och samla blommor hela dagarna. Alltså, och förstår vi vårt beroende av det? Och kan vi sen då också lösa nya systemlösningar runt det, så har vi kommit en bra bit på väg. Liksom. Och där tror jag ändå måste liksom backa in att det är det som är liksom problemet vi måste lösa. Att när vi bor i städer, när vi gör de här sakerna, så är vi alltså frånkopplade naturen. Liksom. Mm. Tobias, vi tar en sista fråga, om det var någon mer som
som hade något att fråga panelen. Då ställer jag upp. Ja. Jag tänkte bara höra om panelen vet att det första neurala nätverket har precis körts på en kvantdator. Läste jag precis. Är ni medvetna om det? Om kvantdatorer som kör neurala nätverk? AI. Var har det körts? Kvantdatorerna, jag tror det var IBMs kvantdator, så kördes via, de har en sån här online-tjänst IBM. Så olika forskare kan hyra och koppla upp sig via internet, och det var några forskare som hade gjort en perceptron, en tvålagers neural nät och så körde på en kvantdator. Så att, det här med AI, det håller på att utvecklas så snabbt. Om man tittar på AI som slår schackspelare, så har idag kommit en AI som har slagit den första AI:n och så vidare, hundrafalt, och så går det bara snabbare och snabbare. Så att vad AI kommer att hamna, det har vi ingen aning om idag. Det är bara att huka sig i bänkarna. Ja, jag skulle bara flagga in det, att jag tror ju att vi kan inte huka oss i bänkarna, för vad det AI kommer slå oss på, det är inte bara optimering eller liksom att eller datorkraft, att vi måste ju liksom se till att AI, se till att vi får leva kvar som art på den här planeten. Annars är vi ju... Ja, men det tror jag att vi som människor, innan de är helt självkörande neurala nätverken, måste vi ha etiska principer för hur de ska fungera, vilka principer som vi och värderingar vi vill att vårt samhälle ska styras. Och där finns det också många forskare som jobbar med de värderingsstyra AI-nätverken. En sista kort fråga från mig då. Vi har ju pratat mycket om, jag tänker att vi går tillbaka lite till hållbarhetsfrågan, så att vi har pratat mycket om att det behövs kanske politiska beslut och liksom näringslivet behöver komma igång ännu mer och sådär. Men vi som sitter här idag, eller det här är någonting som jag personligen funderar ganska mycket om. Det här är ett stort och komplext område. Men vilken åtgärd tror ni har bäst effekt där liksom privatpersonen kan spela en roll? Vad skulle vara era liksom bästa tips till när man går hem? Att det här borde ni börja göra. Ja, vill du börja? Tack. Nej, men jag menar, som privatperson så är det väl, det är ju en konsumtion av olika saker som såklart driver miljöpåverkan framförallt då. Sen är man duktig på AI eller något annat, så kan man ta liksom olika entreprenöriella initiativ såklart, men för gemene man så är det konsumtionen då. Och jag tror jag har läst allihopa de här tipsen om vad man kan göra för att vara klimatsmart och så vidare. Men det enda jag skulle lägga till är att man kan väl fundera över liksom de här när man köper saker, att är det så, givet hur mycket billigt skräp det finns att köpa, kan man ju fundera en extra gång att kan det här ha tillverkats på någorlunda rimliga villkor, både för de som arbetar i den här produktionen och för miljön. Om man går in på, liksom, jag ska inte nämna någon speciell kedja, men man går in och köper någon tokbillig t-shirt eller någon tokbillig leksak, är det rimligt att tro att det här har tillverkats på liksom på ett hållbart och bra sätt? Och då tror jag att i många fall kanske man grundar sig fram till att svaret på det är nej. Och då kanske man kan avstå. Bra medskick. Har ni någonting ni vill tillägga? Ja, men jag tror ju att dels så självklart så kan det komma konsumtion, som du säger, helt rätt. Transport såklart, sluta resa, flyga, ta tåget om det går. Ni vet vad som cykla, gå, public transport, sälja bilen eller bara car sharing. Och sen så är det förstås matsystemet, maten. Dra ner så mycket vegetariskt som det går. Eller förändra kosten och beteendet runt det. Och sen tror jag att det du kan göra rent konkret för din bostadsrättsförening eller för din lilla stadsdel, det är att du kan börja investera med sensorerna och skapa feedbacksloop mellan invånarna i en litet hus på luft, ljus, ljud och vatten, energisystem. Och du kan själv snart ladda ner vår app eller jobba med oss och börja gå in och scanna biodiversitet. Och vi kommer också visualisera den här biodiversiteten också, så att du för din bostadsrättsförening och ditt lilla kvarter kan se vad det som växer. Och sen kan du också gå ut och plantera det som saknas, så att det kommer mer bin. Och kanske satsodla också. Så att det är liksom... Men sen såklart, förutom de grejerna då, knäck något smart då. Se till att världen får del av det. Så att vi löser det stora problemet. Nu tog du min enda jag stod och ruvade på. Knäck något smart. Nej. Ja, men det köpte jag. Knäck något smart. Ja, knäck något smart. Vad bra. Vi avslutar där. Tack så mycket. Tack. Kan ni ge en liten gåva från oss? Tack för ett jättespännande samtal. Tack.